Hej allihopa och välkomna till del 3 av Sims 4 systrar. Och ja, vi börjar precis där vi avslutade. Det är ny morgon och jag tror att båda systrarna ska jobba idag. Hon börjar klockan 5 på eftermiddagen och hon börjar om en halvtimme. Så hon ska väl bara äta, så ska vi se till att skicka henne till hennes jobb sen. Hon mår bra och allting. Hon vill till en duscha. Ja, hon kan väl ta en liten dusch kanske innan hon går iväg till sitt jobb. Och så ska vi se, Casey mår också bra. Vad behöver du för ditt jobb då? Hon behöver göra sådana här machine interactions som jag inte har startat. Och ja, jag vet inte. Mitt spel är ju på engelska nu som ni säkert vet. Men jag funderar på om jag ska byta det till svenska. För det blir ju mycket lättare då när jag ska typ läsa vad det står. Annars blir det segt när man ska översätta. Det går ju mycket snabbare om man bara kan läsa på svenska på en gång. Så jag får se, jag kanske byter till svenska sen. Och visst ser det konstigt ut här när grejerna flyter i luften. Det är ju sådana här... Egentligen är det här köksskåp som jag satt så här, för jag tycker de passar bra att ha runt, ja, men som tv-bänk och så. Ja, dessutom att de har kanske massa filmer och grejer där inne. Men tyvärr när man tar ner väggarna så försvinner skåpen och då ser man bara objekten som, ja, man har ställt på bänkarna, de hänger i luften istället. Men så Olivia har gått till jobbet. Casey har fått för sig att hon ska sova på soffan. Hon är inte trött, hon kanske bara är uttråkad. Men vi ska väl göra lite såna här busiga interactions. Det är ingen här i parken. Jag vill helst gå så vi kanske slipper en laddningsskärm. Men jag kan inte se någon här i staden. Hallå alla simmar, är det för tidigt för att någon ska vara ute? Eller är det bara det att... Oh, men här har vi någon. Hon leker med den där. Var tog du vägen? Jag såg någon som gick här alldeles nyss. Här kanske det var han. Malcolm Landgrab. Vi kan välja en funny introduction. Och nej, nu har vi fått sån här välkomst... Welcome wagon. Vad konstigt. För det är inte så, de har ju inte flyttat in nyss. De har ju bott här ett tag. Ah, ja. Här kommer hon med en fruitcake, fruktkaka. Men jag tänker inte vänta på det riktigt. Här har vi någon också. Här har vi en. Ja, hon har lite vänner här i katalogen också. Men vi kan väl göra lite såna här grejer på han här så att det blir bra. Jag vill inte... Försök att inte göra såna jätteelaka grejer. Men hon vill göra lite såna grejer. Vi får se hur han reagerar. Han är inte så nöjd än så länge. Men den där när hon visar galna ögon, då ser hon ju lite rolig ut bara. Men han får bara minustecken, jag vet inte. Slap him silly. Ja, vi får väl vara lite elaka mot han här. Han är bara en tonåring. Det är ingen hon vill bli vän med i alla fall. För jag vill ju gärna att de ska få bli befordrade lite grann. Okej, nu har bara sån här blivit full. Stackaren, hon bara står och slår honom flera gånger. Om han tyckte det var kul. Han tycker om att bli slagen. Vad är du för typ, Malcolm? Ja, men jag tror väl de här mischief, det är inte direkt... För man kollar, det finns ju elaka och mischief. Så det här är väl mer att man liksom ska busa med folk. Ibland får de såna minustecken, men ibland så tycker de bara att det är roligt. De kanske blir rädda och sånt när man skrämmer dem, men i slutändan så tycker de bara att det är kul. Jag vet inte hur... Ja, nu har vi gjort klart det här. Det är jättebra. Men vi måste också göra 10 elaka eller såna där
grejer, så vi kan väl göra en till, så har vi det färdigt. Hon måste bli ogillad av 2 simmar. Men det kan vi ta senare. Det är inget mål jag känner att jag behöver ta just nu. Vi ska se, har du fått några färdigheter? Ja, det har du fått. Jättebra. Oma, kom han evil. Han är elak. Det kanske är därför han tycker att det är lite kul att bli slagen, vem vet. Och hon vill woohoo i en buske. Hon vill myspisa i en buske. Vi kan ju se om vi kan hitta någon kille någonstans som hon kan myspisa lite med. Vi ska se. Det är ju lite folk här. Ja, de har en buske här, så hon kanske ska prata med Malcolm här. Så kanske de kan ha det lite roligt i busken. För jag, som jag har sagt förut, så kommer ju det här bli en let's play där vi provar att göra lite allt möjligt. Vi kommer låta Olivia och Casey ha roligt. Jag kommer inte försöka stressa mig och skaffa familj. Vi får se om vi skaffar någon familj överhuvudtaget. Jo, men det kommer vi nog göra till slut. Casey är väl inte kanske riktigt... Hallå, varför ser ni så ledsna ut? Jag tror de är på väg bort därifrån, för de har upptäckt att ja, Casey är inte här. Så blir de lite ledsna och känner sig dissade. Men Casey i alla fall hittat Marcus och vi ska snacka lite med han. Stackaren är ledsen. Vi ska nog få dig på bättre humör. Han skrattar redan, så det här kommer nog bli väldigt roligt. Men ja, jag tänker att Casey kommer kanske ha... Han dejtar lite olika pojkvänner och sådär. Hon kommer kanske inte ha något jättelångvarigt förhållande. Olivia kommer vara lite, men hon vill vara mera successful, eller vad man ska säga. Förlåt att jag säger så mycket på engelska. Jag måste nog byta mitt spel till svenska sen, för annars blir det att, ja, annars blir det så engelska här. Men ja, Olivia kommer jag låta... Ja, hon kommer nog kämpa lite mer för sitt jobb. Hon kommer nog vilja ha en pojkvän, en långvarig pojkvän förhållande. Men ja, jag kommer inte låta henne ha det jätteseriöst. Hon kommer inte skaffa barn på ett tag. Hon kommer också vilja festa och ha roligt. Skaffa mycket kompisar och sånt där. Så det kommer bli jätteroligt. Men jag och Casey kommer springa omkring och ha kul lite mera. Jag funderar också sen på när det här, vad heter det, stadsliv, när det kommer ut. Om jag ska flytta de här 2 till staden, eller kanske, det är några månader till dess, så kanske att Olivia och Casey har fått barn, eller en av dem har fått barn eller någonting, och då kanske jag kan låta deras barn flytta till staden i stadsliv och typ börja en ny let's play med deras barn. Jag funderar på att göra typ så, eller om jag ska göra en helt ny sim. För jag vill verkligen, när jag sett trailern och sånt där, så kan man ju verkligen börja på botten i en dålig lägenhet. Och så kan man jobba sig uppåt tills man har ett penthouse. Jag kommer inte ihåg vad det heter på svenska, men det är i alla fall när man bor allra längst upp på lägenheten. Och att det ska vara målet att komma allra längst upp dit. Men vi får väl se om det blir med Olivia eller Caseys barn. För jag tror de kommer ha hunnit fått ett barn. För det är typ... ja, det är nästan bara 1 månad kvar. Så de kanske inte har fått det. Men antingen det, eller om jag ska skapa en ny sim. Som jag börjar en ny let's play med. Ni får helt enkelt bestämma själva. Varför vinkar du hit då? Han går ju in i ditt hus. Men ja, jag tänker hur som helst att det blir typ som en ny let's play. Men ja, blir det... Och det gäller Caseys barn, så blir det ju ändå lite som en säsong 2 på den här, fast ändå en ny typ. Ja, ni kanske förstår, men ni får gärna säga vad ni vill att jag ska göra. Så får vi se helt enkelt. Och ja, det är ju bara 1 månad kvar, så Casey eller Olivia kanske inte ens har hunnit fått ett barn som har växt upp. Men om ni vill att jag ska göra det, då kan jag ju försöka spela in många avsnitt, spela mycket med de här, för det är ju inte omöjligt att hinna få ett barn att växa upp på 1 månad. Det kan man säkert få om man sitter en dag och spelar några timmar. Men jag har nog tjatat om det, nu ska vi väl fortsätta att koncentrera oss på den här serien som jag håller på med just nu.
Gud vad de flyttar så mycket. Men ja, vi ska lära känna Marcus lite. Jag undrar om de kan börja flytta eller om det blir konstigt ifall de gör det. Vi provar och ser vad som händer. Spola fram lite. Vi vill se vad som händer innan vi ser vad vi ska göra härnäst. Han ser ut som han gillar det. Ja, han gillar att de flörtar med han. Då kan vi prova att flörta en gång till. Så. Han gillar det fortfarande. Jag vet inte hur mycket jag så här vågar göra. Jag vill ta det försiktigt fram så han inte blir arg. För hon vill ju verkligen ha myspis i busken. Så vi ska försöka få henne att få det. Och han gillar att hon kysser hans händer. Vi kan flörta igen och hoppas att det funkar. Ja, hon ska jobba om en timme. Vi får se om vi hinner ha lite myspis i busken innan dess. Jag undrar vad som händer om hon embracear honom. Åh, han är flörtig i alla fall. Pick up line. Dragningsreplik. En första kyss då? Kan det gå? Det är kul. Alltså, det är ju ändå olika. Vissa simmar kan man börja flörta med jättefort. Och vissa måste man verkligen bli vän med. Och sen försöka flörta med dem typ jättelänge innan det går. Men ja, de har sin första kyss. Vi ska väl... Ja, de kan inte ha myspys i busken än. Vi får kyssas lite mer. Sexy pose. Sexig... ska se. Viska. Kyss. Och nu kan de... ha myspys i busken. Vi får se om han vill göra det eller inte. Man vet ju aldrig. Jag vet inte heller om de kan. Jag tror de kan gå över det här staketet om de går. Fast nu, vi får se vilken väg de väljer att gå. De går ut här på baksidan. Jo, de kan gå över det här staketet, vilket jag tycker är bra. För jag satte ju inte det där som någon avskiljningsgrej eller någonting. Och hon har börjat jobba. Så hon får skynda sig med det där. Och så får hon börja jobba sen. Och vi ska se. Olivia är hemma. Hon har tråkigt just nu. Så hon vill ha det lite roligt. Vi ska se. Ja, hon jobbar måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Vi kan låta henne bara fylla ut lite rapporter. Se vad vi gör det någonstans. Du på webben kanske? Ja, där. För då har hon gjort klart för sitt jobb så att hon kan bli befordrad. För de vill ju verkligen ha lite mer pengar. Hon vet inte vad hennes syster håller på med i bakgården här. Hon bara, hej då, jag måste dra till jobbet. Sorry, men hej då. Det var kul att ses. Och han bara, hon lämnar mig, men jag tror hon gillar mig ändå. Jag tror faktiskt. Det är, eller? Jag vet inte riktigt. Vi kanske får gå på en dejt senare. Men jag vet inte. Tycker ni att Marcus ska bli en första pojkvän? Eller ska de bara vara vänner? För ja, hon kommer väl kanske skaffa lite pojkvänner. Men jag tänker att hennes förhållanden inte kommer vara så himla långvariga. För hon vill dejta. Hon vill upptäcka världen. Men vi ska bara låta Olivia göra klart rapporterna här. Hon behöver verkligen ha roligt. Men jag vet inte om vi kommer att ha tid med det. Och Marcus, han bara kommer in här och är jätteglad. Han bara la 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 la. Jag är hungrig så jag ska ta lite mat. Eller jag kanske inte borde ta mat. Jag kanske borde gå hem och göra mat istället. Hejdå. Jag tycker den här datorn är häftig, den är helt genomskinlig. Man ser den att man kan se från baksidan också. Undrar om det kommer komma sådana datorer i framtiden som är genomskinliga. Det skulle ju vara någonting det. Men ja, jag vill att hon ska fylla klart sina rapporter. För då kanske hon kan bjuda över en vän en liten stund i alla fall.
50% klar. Okej. Okej, jag tycker hon ska konfronta den här damen. Så hon ser till att den här gamla kvinnan behöver betala för skorna. Och ja, hon får 50 kronor, så det var ju bra val. Men jag tänker Casey, hon är lite hård. Hon säger vad hon tycker och hon låter ingen komma undan med någonting. Och stackars Olivia har verkligen tråkigt nu. Men du är snart klar med dina rapporter. Så kan vi... Ja, hon är klar nu. Hon har blivit fokuserad också. Hon har verkligen tråkigt och hon är hungrig. Vi kanske kan bjuda över en vän medan hon ska äta. Oj, blev inte vi vän med Summer? Det kanske vi aldrig blev. Jag för mig att vi var vän med både Ashley och Summer, men ja. Coworkers. Kul att hon jobbar med båda de två. Men vi bjuder över Ashley för de är bästa vänner just nu. Eller inte bästa vänner, men... Det är henne som hon känner bäst, förutom Casey. Det är ganska sent, men vi försöker bjuda över henne så kan hon äta lite mat medans. Hon bara, jag har väldigt tråkigt, kan du inte komma över och snacka lite? Jag ska äta också, men kom över, du kan få lite mat om du vill. Och här kommer hon. Hon bara, jag var ute på en joggingrunda precis, så det vore ju härligt att komma förbi. Vi ska se. Kan jag inte bjuda in henne? Eller hon kanske redan är inbjuden. Hon kan prata lite om mat. Hon bara, åh, min mat var så god. Hallå? Ja, ibland. Hon äter sig. Hon har väl maten. Men ibland när de ska gå så försvinner maten. Så kan den komma upp ibland igen om hon stannar. Hon bara, hej! Men vad har du på dig? Det ser inte speciellt tjejigt ut den här klädstilen. Men jag måste berätta om våra kontorsromanser på mitt jobb. Alltså det är ju helt sjukt. Det är så många som dejtar och grejer och sånt. Du skulle bara veta. Men jag tror att man ska kunna byta stil på vänner i den här garderoben så... Så jag tycker vi gör det på Ashley. Hon bara, Ashley, den där kläderna är inte så tjeja. Det passar inte med i våran grupp. Jag tycker att vi ska göra ett litet ombyte på dig. Kan inte jag få styla dig? Det vore ju jätteroligt. Hon fick då minuspoäng. Hon kanske inte vill det. Hon bara, alltså, jag tycker den här outfiten är väldigt skön och så. Jag är inte säker på om jag vill. Men hon går upp i alla fall, så jag tror att hon kommer få... Styla om Ashley så får vi se oj, vad det blir för klädsel. Hon bara, gå in där och hitta någonting. Du kan få låna mina kläder, det är lugnt. Då ska vi se, vad vill vi att Ashley ska ha för kläder då? Jag tycker det är ganska roligt att man kan göra så. Jag vet inte om hon kommer ha den här klädseln som vi ger henne för alltid sen. Eller inte. Det ska bli kul att se. Men jag tänkte att vi ska ge henne någonting... Som ser väldigt tjejigt ut. Men jag vet inte vad. Vi ska se. Jumpsuits. Sets. Jag måste nysa. Ursäkta allihopa. Det här är faktiskt en stil på kläder som jag gillar väldigt mycket. Jag tycker den är väldigt fin. Jag älskar spets. Jag älskar trasiga jeans. Och den här... tröjan över, den ser bara väldigt skön ut. Vi ska se vilken färg vi kan ha på henne då. Svårt val. Ibland är det så att man klagar över att det finns inte så många swatches. Eller så här, ja, så många färger man kan välja mellan. Men det är ändå ganska svårt. Ska vi ge en rosa kanske? Det ser ju ganska tjejigt ut. Ska vi se om hon ska få ett par skor också. Jag gillar den här också för den ser ju väldigt snyggt ut tycker jag. Men det är ändå så här, jag tror att de här kläderna är väldigt sköna och mysiga på sig samtidigt. Och det är ju perfekt.
Det skulle ju passa med ett par Converse, men Olivia kanske vill ge henne ett par klackskor till. Så att hon ser lite mera classy ut eller någonting. Kanske de här, rosa. Eller ska vi ta... De här är ju också svarta. Vänta, det är ett par... De här tänker jag på, de kanske passar till. Det... Ja, hon fick ganska somriga kläder nu ändå. Men det är ju inga årstider i Sims än. Okej, jag tror att jag vill ge... Var är de här rosa? De här rosa får hon ha. Då är vi klara. Hon har fått en ny outfit och Olivia är väldigt nöjd att hon har någonting rosa på sig. För Olivia älskar ju rosa. Hon tycker det är väldigt fint. Hon bara, gud så snygg du blev. Känns det inte mycket bättre att ha en sån här fin outfit. Hon bara, ah, den här maten är ljuvlig. Vad tycker du? Men ja, det börjar bli sent. Hon är väldigt trött. Hon behöver gå på toa också. Hon ska få äta upp det där. Hon ska få gå på toaletten. Sen behöver hon sova. Hon är väldigt uttråkad också, men vi får nog försöka kanske imorgon innan hon ska börja jobba. Och det är en galet party. Tyvärr Katarina, vi skulle verkligen vilja komma på partyt, men vi hinner inte riktigt. Vi behöver sova så vi orkar upp till jobbet imorgon. Men jag ska avsluta det här avsnittet precis här. Jag hoppas ni tyckte det var roligt, så ses vi snart igen. Hejdå!